Jag tänkte faktiskt inleda med att visa en liten film. Det är en tjej i mitt team som tänkte visa lite hur lite om magin med automatisering. Kan inte du hjälpa mig att bygga en Java-miljö? Ja. Kan du göra det? Ja. Hur gör du det? Ja. Så då. Testar vi igen. Schysst. Kan man få en med MongoDB, kanske en lastbalanserad och en Maven? Ja. Okej. Okay. Kom då. Kanske jag kan hjälpa mig. Jag har lite bråttom nämligen. Tycker du det är kul med Java? Ja. Okej. Vad bygger du för miljö då? Ska den vara lastbalanserad? Flera? Ja. Ja, okej. Kan du göra det? Ja, tre stycken. Ja, MongoDB, okej. Ja, är Maven Node, ja, bra. Är den klart nu? Ja. Ja. Snyggt! Jag vill inte göra en gång till. Snyggt, Fanny. Tack, Fanny. Vad duktig du var. Ja. Ja. Hej då. Hej då. Inte alls repeterat såklart, men det funkar ju. Man kan bygga en hel servermiljö. En 2,5-åring kan göra det. Så, nu försvann den också. Snyggt. Så. Lite om mig då, min bakgrund. Tekniker i grunden. Jobbar med datacenter sista 20 åren. Började med Unix en gång i tiden. Mycket runt datalagring, hög tillgänglighet. Men jobbar idag egentligen uteslutande med att automatisera de här miljöerna istället i datacentret. Älskar teknik. Älskar att prata teknik. Vi är extremt teknikdrivet. Som företag och jag själv är. Jag tittar liksom vad finns det för möjligheter i teknik och vad kan vi göra med det. Så därför tänkte jag kolla lite idag här i publiken. Hur många är tekniker eller tekniskt liksom, har teknisk förståelse? En bra teknisk förståelse. Härligt, ja, ungefär hälften. Bra. Jag kommer självklart, det här är inte liksom bits och bytes, jag kommer inte visa kod eller någonting. Utan jag kommer prata språk lite som man förstår liksom hur man använder tekniken, hur man kan liksom få ett mervärde eller ett affärsvärde ut från det då. Och det ni ser här på högersidan, de här ikonerna eller bilderna är olika typer av open source projekt eller några av de open source projekt som jag gillar mest och jobbar mest aktivt med just nu. Jag är högsta grad fortfarande liksom operativt, rent tekniskt. Är det någon som kan plocka några av dem? Kan berätta vad det är för någonting? Någon? Nej, härligt. Ja, du får inte vara med. Thomas, han kan den där. Bara en snabb grej om bolaget vi jobbar med. Vi jobbar egentligen bara med automatisering av IT. Och vi driver bland annat två stycken olika publika svenska molnplattformar. Jag tänkte inte berätta mer om det, utan det som är viktigt här idag det är egentligen att berätta att tidigare så jobbade bara med liksom traditionell drift och gått över helt och hållet till att jobba med helt automatiserad drift. Då. Från hårdvara upp till kod eller applikation.
Och det är ju lite, Thomas inledde ju dagen, jag tycker det var bra att Thomas fick prata, han skulle egentligen pratat efter mig. Det är bra att Thomas pratade före mig, för att Thomas har skummat om egentligen allt det som jag tänker prata om idag. Men jag tänker djupdyka lite och berätta om varför det blir så här. Varför, vad är egentligen fördelarna rent tekniskt? Liksom? Varför kommer vi, eller varför blir det som, varför vill man ha den här leveransmodellen överhuvudtaget då? Eftersom det inte är... som alla kanske inte har helt koll på liksom, akronymerna liksom, i en månleveransmodell av IT, så tänkte jag bara gå igenom det snabbt så att vi pratar om samma sak. Traditionellt, on-premise. Fel knapp. Någonstans ska det finnas en laser också. Ja, skit i lasern. Längst till vänster, on-premise, traditionellt. Man gör allting själv. Sen så nästa steg så är det infrastruktur som tjänst. Då automatiserar man och konsumerar själva infrastrukturen som tjänst bara. Du fortfarande hanterar dig själv sen från operativsystemen, applikationer och allting uppe på det här. Nästa nivå, det är ju platform as a service. Då går man upp lite till i stacken. Man stoppar in operativsystemet också hanterat liksom av plattformen i sig automatiserat. Och även ditt middleware till exempel. Det enda du behöver bry dig om då, som att konsumera den här plattformen, det är din applikation och ditt data liksom. Hur man ska skjuta in och hantera det i plattformen. Och sen så har vi software as a service som är längst till höger. Då, där du köper en färdig tjänst. En applikation som är färdigdriftad och klar. Det kommer jag inte alls prata om idag. Utan jag kommer prata om plattformsspåret. Då. Infrastruktur som tjänst upp till plattform som tjänst. Software as a service är egentligen helt frånkopplat det här. Egentligen behöver det inte alls betyda att en software as a service är baserat på varken en PaaS-plattform eller en infrastrukturplattform som tjänst. Det kan vara traditionell drift som man kör. Där bakom du som användare behöver inte bry dig om det. Men man kan säga att allting nytt som byggs som software as a service då byggs på en automatiserad plattform idag i någon form. Så... månleverans i sig är ett otroligt missbrukat ord inom IT-branschen. Nästan alla säger att de har månleverans i någon form eller supporterar det här. Jag tänkte berätta om min definition eller vad jag som tycker är viktigt som gör det till en månleverans plattformsmässigt. Då. Det spelar egentligen ingen roll. För mig spelar det absolut ingen roll om det här är en publik eller en privat plattform. Det är leveransmodellen i sig som är viktig. Som Försäkringskassan, de bygger en privat sån. Det är för att de har musklerna och skalbarheten att kunna göra det. Så att beslutet att gå publikt eller privat, det är egentligen bara liksom en antingen har någonting med kostnad, liksom hur mycket det kostar oss och förbrukar. Om man tillräckligt mycket skala gör effektivt själva så kan det vara billigare att gå med jättarna där ute, Amazon eller Google till exempel. Eller så har man några legala krav som gör det väldigt krångligt för mig att lägga ut det. Säkerhetsmässigt eller andra legala krav. Då. Det ska vara självbetjäning. Mr. Bean där är lite så här när folk kommer till mig och säger att vi kör moln. Och sen ändå de menar med moln, det är en virtuell maskin. Vi kör virtuella maskiner. Och det är ju inte riktigt, det är inte moln. Det är fortfarande att lägga en ticket, någon ska beställa, konfigurera så får du tillbaka det sen. Det ska vara självbetjäning hela vägen. Från registrering där du vill ha hela livscykeln av din applikation tills du inte använder det längre. Självklart fullt automatiserat, annars blir det här svårt. Vi kan inte ha, det blir svårt att ha massa folk som gör precis när du trycker. Du måste kontrollera det här via ett gränssnitt. Antingen ett, ja, jag ska säga mer eller mindre krav på att det ska vara baserat gränssnitt. Och API-styrt i någon form då. Sen ska det vara elastiskt. Det betyder att du ska kunna skala upp och förbruka precis de resurserna som du vill under din livscykel av din applikation. Bara både kunna skala upp och skala ner. Och då vill jag också kunna betala för det jag faktiskt förbrukar. Jag vill inte hålla på och liksom säga att jag kanske ska nå det här är mitt tak och då vill jag betala för det här taket oavsett om jag använder 10% eller 90% av det här. Om man ska ha en sån elastisk prismodell, då försvinner egentligen. Då kan du inte, det funkar inte. Du kan inte ha ett kontrakt med en bindningstid egentligen. Säga att 5 år, ja, men vad förhandlar du då? Ja, jag vet inte, det är helt dynamiskt. Visst, jag kan ha ett kontrakt som säger att jag har en viss rabatt eller någonting. Eller vissa servicenivåer.
Men rent bindningstidsmässigt för resurs för plattformen i sig spelar mindre roll, eftersom jag kan lika med konsumera noll eller jag konsumerar massor. Helt efter mitt behov i plattformen. Vad kommer den här liksom utvecklingen? Jag säger att det är ju helt... När jag jobbade på tidigare så funderade jag ganska starkt på att hoppa av IT-branschen, för jag tyckte det var ganska trist generellt. Det var samma IT-leverans om och om igen. Men sen så började jag nosa upp och kika lite på det här. Den här typen av leveransmodell. Och det är sjukt mycket roligare att jobba på det här sättet. Så då blev det nytändning. Så startade vi bland annat Elastix då som bolag. Men framförallt så jobbar jag liksom till 100% med den här typen av leverans. Då. Men hela det här är framdrivet från utvecklarsidan egentligen. Utvecklarna var ju trötta på den gamla leveransmodellen. De satt i projekt och var tvungna att vänta en månad på att få en server. Den hade du liggande statiskt. Jag kunde inte enkelt skala upp när vi fick en tjänst som blev populär. Som gjorde att vi behövde mer kraft. Jag kunde inte enkelt få bort det när det var ett misslyckat projekt. För jag satt i en bindningstid och allt det här behövde hanteras manuellt. Så att för verksamheten är ju time to market självklart. De vill få ut en ny produkt. Utvecklarna ska inte behöva vänta på en massa infra och andra grejer. Utan du kan konsumera det här bara efter behov. Och du får ju bättre resursutnyttjande generellt i plattformen. Och du får ju bort mycket av riskerna. För du behöver inte liksom signa upp några avtal. Jag förbrukar bara det jag behöver. När jag inte vill ha det längre så stänger vi ner det. Så har vi inga fler kostnader på det här. Det blir lite annorlunda om man kanske jobbar med ett privat mål. För då måste du fortfarande ha några resurser, någon hårdvara någonstans som faktiskt levererar det här. Å andra sidan, när man har lite större organisation så har du alltid projekt som går upp och ner. Så de brukar ta ut varandra. Generellt så har vi inte sett att IT-resursförbrukningen för IT går ner direkt. Men vad det här har resulterat i det är att utvecklarna har varit väldigt på och börjat starta sina egna projekt för att faktiskt effektivisera hela den här leveransen för dem själva. Och det har resulterat i massor av open source-projekt. Ett av våra budord är att vi inte ska vara religiösa vad gäller teknik överhuvudtaget. Jag kastar inte det skit på Microsoft bara för att det är Microsoft. Om de kommer med en grym produkt så jobbar vi jättegärna med Microsoft. Och jag vet på Microsoft-sidan så sker det ju jätteframsteg. De har ju förstått att de ligger efter det här. Allt det här har ju liksom drivits av utvecklingen från open source-sidan. Så att där ligger de några år efter. När vi gjorde den här konverteringen så hade vi sett lite siffror. Bland annat den här. På infrastrukturtekniker. Liksom. Hur många resurser krävs det då för att driva en IT-infrastruktur? En liten firma, mindre firma då, med mycket manuell hantering, väldigt minimalt med automatisering uttaget, så är det en kille per 20 servrar ungefär som krävs. I en större enterprise-organisation, då är det i snitt en kille per 100 servrar. För då har man lite mer skala, du automatiserar vissa delar. Ligger en range då mellan 70 och 140 server ungefär per infrakille. Medan sådana här fullt automatiserade driftmiljöer så är det då en kille per 2000 server eller fler. Så du förstår mig drivkraften bakom rent ekonomiskt att driva en sån här plattform. Jag kommer ju prata om det här från två vinklar. Det ena är ju att leverera en sån här infrastruktur. Den andra sättet är att konsumera IT på det här sättet. En annan grej som vi inte visste riktigt, eller som blev, det blev ju naturligt om man tänker på det, men lite facit på hand, är att tidigare leverans, när det var mer manuellt arbete och så vidare, så jobbade vi kanske bara 20%, ungefär bara 20% med proaktivt arbete i plattformen. Vi bygger nya grejer, gör förbättringar. Resten var reaktivt, för det kommer in så mycket löpande. Liksom. Vi behöver en ny server här, vi måste skapa det, vi ska skapa storage och backupper och allt det här. Genom att ta bort hela den processen så försvann stora delar av det reaktiva arbetet och istället kommer vi jobba proaktivt. Så att idag är det här förhållandet helt omvänt. 80% av det vi gör är att bygga nya grejer. Fortfarande lite proaktivt, eller reaktivt kvar såklart. Vi behöver mer kapacitet när det tar slut, det är lite teknikskiften och så vidare. Någonting som vi inte visste är att vi började med
Vilket jag tycker är rätt sätt för alla organisationer som ska börja bygga någon sån här typ av plattform eller byta liksom leveransmodellen då. Att man behöver bygga ett nytt team. Det behöver lite ny kompetens och så vidare. Och man behöver också titta på... Jag har svårt att se att man ska lyckas och försöka konvertera en befintlig gammal legacy-plattform till den här leveransen. Jag tror att nyckeln är att liksom bygga scratch. Någonting som är anpassat för den här IT-leveransen. Och då... Ja, försäkta formateringen. Jag har skrivit här en annan applikation och så har vi konverterat. Ja, ni ser hur det blir. Så det vi inte visste, det vi förväntade oss, det var att vi faktiskt skulle få en hel del barnsjukdomar. Allting var nytt. Från hårdvaran upp till liksom automatiseringslager och allting. Att vi skulle få en period i början när man har barnsjukdomar. Det är ganska vanligt. Resultatet i den här konverteringen blev att vi fick en stabilare drift än vad vi hade i vår tidigare plattform. Just på grund av att vi tog bort så extremt mycket av den manuella hanteringen. Manuella hantering ger dig utrymme för fel. Och det är ett vanligt traditionellt. När någon konsumerar en traditionell plattform och lägger en ticket, det här byggs manuellt i en lång kedja. Det är ofta 4 eller 5 personer inblandade som ska bygga nät, storage, server och så vidare. Så att när det här kommer i slutändan så är det alltid någon som har gjort ett fel någonstans på den här vägen. Och det är stora frustrationer. Man väntar flera veckor och sen när det väl kommer så är det fel. Så att när vi människor slutar röra grejer, ja, ser du, det börjar bli bra. Sen är det en helt annan syn. Man måste tänka om lite på hur man hanterar IT-plattformar och hur man ska tänka. Och det finns ett bra liknelse då mellan husdjur och boskap. Traditionella sättet att jobba här, så då är det ett husdjur. Man ger den ett namn. Man tar hand om den, man handmatar den, man åker till veterinären, lagar den när den blivit sjuk och så vidare. Tänker jag konsumera leveransmodellen i molnplattform så är det inte så länge. Då tänker man boskap. Det blir ett löpnummer, man har massor av djur egentligen som gör samma sak. Vi matar dem automatiskt. Om någon blir sjuk så kommer man ersätta det här med en ny kossa. Och så gör man också på servicesidan. Man skalar ut horisontellt. Det betyder att man har flera maskiner som gör samma sak. Om någon blir dålig så upptäcker man det. Då ersätts den bara och så skapar man en ny instans. Så att istället för traditionellt så skalar man gärna upp. Ja, vi behöver mer kraft. Då stoppar vi mer CPU och minne och så bygger vi en stor maskin. Och så levererar vi mer kapacitet. I den här leveransmodellen så ska man inte göra det, utan då ska vi en instans, en arbetarinstans. Om vi behöver mer kraft lägger vi till fler instanser som gör samma sak. För att det skalar mycket bättre, det ger en högre tillgänglighet och så vidare. Jag kommer att prata lite mer om det sen. Och det här såg vi när Försäkringskassans siffror, då såg ni en kurva, hur mycket maskiner de hanterar. Så sa jag Thomas, okej, nu drog vi igång lite automatisering i den här plattformen. Och sen så mångdubblades maskinerna som de faktiskt kör. Och det här är inte ett problem i den här miljön. För att det är lika lätt att skapa en maskin i den här plattformen. I de här typerna av plattformarna som att skapa 100 maskiner. Det är fortfarande bara en knapptryckning. Det är en parameter du ändrar. Vill jag starta en sån här instans? Vill jag starta bara 10 instanser? Vill jag starta 100? Samma effort. Det här ställer dock lite krav. Man ska inte tro att då tar jag alla mina gamla legacy-grejer och så bara skjuter jag upp det här. Det kommer funka super. Och det här är en av utmaningarna att komma hit. Dina applikationer måste kunna hanteras på det här sättet. För det första så ska det vara en applikation som är byggd från början att kunna skala ut. Att ha flera instanser som gör samma sak parallellt. Och att de sen har pratat ihop sig någonstans i ett persistent datalager där man får tillbaka rätt resultat. Så att redundans bygger man ju då genom att köra fler instanser som gör samma sak. Så att om en maskin försvinner, ja, då kanske bara 10% av min totala arbetskapacitet försvinner. Den ersätts snabbt och får upp arbetslaster igen och jag kan fortsätta. Det här är ganska enkelt liksom på en applikation där du kanske inte har så mycket persistent data. Alltså data som du verkligen måste lagra, utan de här maskinerna är egentligen bara som arbetshästar. De bara gör det de ska göra, men lagrar egentligen ingenting lokalt. Det skickas vidare någon annanstans. Men du har ju persistent datalager någonstans där man faktiskt måste hantera det här.
Men det går att bygga likadant där, även fast man behöver hålla tungan lite mer rätt i munnen då. Och där bygger man också dataskyddet genom att du har flera kopior av ditt data på de här noderna. Så du både skalar ut genom att, som det kallas för sharda, man delar upp det här datat och sprider det mellan fler noder för att göra det snabbare. Och för att göra det tillgängligt så skapar du fler kopior av samma data på motsvarande noder. Och det här kan du då sprida mellan datacenter eller mellan maskiner eller mellan rack eller beroende på vad man har för krav på, liksom på tillgängligheten. Och som jag sa tidigare, det här är ju enklare gjort på applikationslaget än vad det kanske är på persistenta datalaget. Det finns en jättebra guide om man funderar på att inte titta på den, som heter 12-factor app. Som är framtaget av ett gäng utvecklare som har utvecklat på det här sättet. Har funnits funnits ett bra tag nu. Så att för att just applikationsutveckling i de här typerna av miljöerna, gå in och kika där. Så får man lite tips på vägen. Det här är någonting som jag brukar trycka, utmana lite runt. För jag säger, med den här typen av leveransmodell så är SLA mer eller mindre obsolit. Visst, det finns en hygienfaktor att ha ett SLA om man lovar och så vidare. Men många av de SLA som jag ser där ute, jag är inte så förtjust SLA just som de ofta är definierade. De säger så här, du får en leverantör till exempel kom till oss, ni kan köpa noder av oss, compute-noder, alltså typ enstaka hårdvarumaskiner. Så ni får 100% SLA på dem, tillgängligt SLA. Så bara, okej, men hur kan du lova det? Det är ju en singelmaskin, det finns massa singelpointer. Om ett minne eller CPU går sönder, då är ju den maskinen borta. Det kan du inte lova 100% på. Jo, det är lugnt. Alltså om den går ner så får du tillbaka lite pengar. Så det mesta är ju att det är kommersiella SLA. Det behöver inte alls spegla vad infrastrukturen faktiskt kan leverera. Så det är extremt viktigt att hålla. Jag gillar bättre SLA där man beskriver på hur man faktiskt skyddar sitt data. Eller hur man bygger tillgänglighet och så vidare. Då vet jag att okej, den här leverantören jobbar på det sättet. Då borde jag kunna känna mig trygg. Och så vet jag mina förutsättningar liksom att konsumera den här plattformen på ett bra sätt då. Så att när jag säger att man inte behöver SLA längre, det är ju för att helt plötsligt så köper du, om du köper den här tjänsterna publik till exempel, så köper du en plattform helt utan bindningstider. Vilket gör att, om inte du är missnöjd med den här leverantören så sitter inte jag i deras knä i 5 år på grund av ett avtal, utan jag kan flytta min arbetsplats och konsumera en annan plattform istället. Om man kollar på de här SLA:erna som finns så är det ofta ingen eller väldigt låg ersättning om någonting faktiskt går fel. Så du kan inte skylla på någonting och du kan inte liksom lita på att du ska kompenseras rent ekonomiskt av dina faktiska förluster. Liksom. Så att det som lockar användare att komma in till en plattform, det är för att de har cool funktionalitet eller har väldigt attraktivt pris. Enda sättet för de här leverantörerna att faktiskt behålla sina användare, det är att de levererar stabilitet och bra tjänster runt omkring, till exempel support. Så därför jag säger att med den här leveransmodellen så blir marknaden självsanerande på ett helt annat sätt mot det var tidigare. För där kan man tvingas kvar och jobba som leverantör även fast man inte gillar varandra. Och vem har varit med om det? Liksom? Är det någon som har någonsin mått bra, varken både på leverantörssidan och konsumentsidan, av en kund som inte vill jobba med den leverantören? Man är bara kvar för att man är fastlåst i ett avtal. Liksom. Men ansvaret ramlar också tillbaka lite grann på oss för att om man konsumerar de här plattformarna. Det ramlar tillbaka lite på användare. Ansvaret ligger på konsumenten att faktiskt förstå hur de här plattformarna funkar och säkra upp det datat som är viktigt på det sättet som krävs. Då. Om man tar infrastruktur som tjänst. Det är bara halva resan. Om du ska få ut ett riktigt mervärde av att konsumera IT i de här typerna av plattformarna. Så att bara flytta. Om du säger att ni kör en infrastruktur idag. Kör någonstans. Kör traditionella VM-maskiner. Inte automatiserat övrigt. Gör en 1-1 flytt av sånt. Ta din virtuella maskin här. Flytta in det i en automatiserad infrastruktur istället. Så ska jag säga att då kan ni strunta i det. Det kommer inte bli sämre troligen, men det kommer heller inte bli särskilt mycket bättre. Det viktiga värdet det är när man
flyttar in det här och gör det på rätt sätt. Du konsumerar en automatiserad infrastruktur i någon form. Och sen så automatiserar du ända vägen upp till applikation också. Och att man behandlar allting som kod då. Så att vad man gör är att man skriver ju ett motsvarande, ja, som ett recept liksom på hur hela din infrastruktur och applikation, hur allting ska hanteras. Vi använder två av våra verktyg som vi använder ganska mycket som är helt gratis. Det är bara att köra igång open source grejer. Terraform. Terraform är ett verktyg för att hantera infrastruktur då. Och Ansible är ett verktyg för att hantera operativsystem och applikationskonfiguration då. Jag gillar ju topplistor, det brukar alltid vara. Man vill alltid köpa en dammsugare, jag orkar inte hålla på och researcha allting. Okej, vilken är bästa? Ge mig en topplista får vi se. Jag har gjort en topplista åt andra håll. Okej, mervärdet med att köra den här månleveransmodellen av IT och varför. Nummer 3. Jag kan få ett plattformsoberoende. Om man använder till exempel Terraform som jag nämnde där. Som är den som pilarna går utifrån, den mjukvaran. Det är ett sätt för mig att definiera hur min infrastruktur behöver för någonting. Vilka typer av maskiner, vad för typ av nätverk, CDN-er, DNS-er etc. och så vidare. Den här i sin tur har då kan då plugga in mot olika typer av infrastrukturer. Så att antingen kan jag prata med den ratten där uppe som är Kubernetes. Det är ett ramverk för containerorkestrering. För att jag vill jobba med en sån plattform. Jag har en arbetsplats som passar där. Jag har kanske en leverantör som gör det på ett bra sätt. Eller att jag kör det här internt i en Kubernetes-plattform. Försäkringskassan kör ju det till exempel. Då kör det under OpenShift. OpenShift är en paketering av Kubernetes till exempel. Jag kan jobba mot någon annan extern stor publik molnplattform. Det där är ju Googles symbol. Eller Amazon. Spelar mindre roll. Eller någon OpenStack-baserad publik. Eller... Jag kommer jobba till exempel mot OpenStack då, som är ett av världens största då, öppna ramverk för att automatisera infrastruktur. Och det hörde vi från Försäkringskassan också. De kommer gå in i ett projekt nästa år för att titta just på OpenStack och automatisera deras infrastruktur. Och jag blir superglad när jag hör vad Försäkringskassan gör. För jag tycker de är på väg åt helt rätt håll och de kommer få jättevinster med att göra den här resan. En annan sak som man har lärt sig med åren, det är att det finns ingen golden hammer. De som gör de här strategiska valen att vi ska bara jobba med den här leverantören till exempel, de gör sig själva en ganska stor otjänst. Jag är väldigt för multisourcing, både internt och externt, på grund av att jag tycker man ska använda de plattformarna där man faktiskt som passar den specifika arbetslasten. För varje enskilt tillfälle. Okej, nummer 2. Med att jobba på det här sättet, med att du skriver sina recept på hur allting funkar. Så hanterar du ju din applikationer och infrastruktur och allting precis som du skulle göra med kod och utvecklare. Så de som är insatta där då jobbar, så vet ni att de jobbar med ett källkodsrepository någonstans. De checkar in sin kod. Och så får man full spårbarhet där. Vad som har förändrats, vem som har förändrat det. Du använder det för enhetstestning och så vidare. Och alla ni som är tekniker som räckte upp handen tidigare. Hur många av er älskar att dokumentera? Ingen. En. Snyggt. Vi kan snacka sen. Va? Kanske jag anställer dig. Det finns alltid lite dokumentation kvar där. Men här är den bästa dokumentation du kan ha. Här får du allting färdigdokumenterat, precis vilka behov du har av infrastruktur, applikation, hela den här kedjan. Så har du bara lite kvar där du behöver beskriva övergripande vad det här gör för någonting och syftet med det här. Du får även en full spårbarhet i vad som händer, inte bara på din kod utan även i din infrastruktur. Du ser vem som har gjort det, när det var gjort och så vidare. Då. Supernyttigt och extremt användbart. Nummer 1 skulle jag ändå säga, det är stabiliteten. För om man gör det här på rätt sätt så får du en miljö som är väldigt, på engelska resilient, försöker hitta bra ord för det. Men stabilt var det typ närmsta kom på svenska.
Miljön skalar, den reparerar sig själv och har ett inbyggt väldigt extremt bra dataskydd. För att om du har det här så kan du enkelt, om du behöver mer kapacitet och känns som en lyckad att få mer användare, så kan du enkelt stoppa på flera noder och skala ut horisontellt. Du behöver inte bry dig om att okay, den här servern kan vi inte stoppa in fler CPU nu för att den har mått sitt tak. Nu måste vi byta ut hela den här och skala upp på ett annat sätt. Utan vi skalar horisontellt. Fördelen med det är också med tillgängligheten som jag sa tidigare. Vi kan tappa de här noderna utan att vi tappar tjänsten för de andra noderna snurrar på och levererar samma tjänst. Vi kan övervaka de här noderna och då kan vi byta ut sig själva. För att systemet och teknikplattformen, infrastrukturen, vet ju redan hur noden används, hur den ser ut, hur den ska installeras och så vidare. Så då kan plattformen göra det här själv. Och på det persistenta datalagret så kan vi bygga ut dem med flera kopior av ditt data. Du kan lägga flera kopior i fler hallar och så vidare för att ha dataskyddet på plats också. Och det här tror jag det här är det sättet för att så nära som möjligt kunna nå 100% tillgänglighet och kunna garantera det på ett tillräckligt bra sätt. Det finns en liten bonus med det här också. Jag har jobbat mycket med datalagring sista åren. Jag har också jobbat mycket med backup-system och så vidare. Det finns någonting som har stört mig under alla de här åren. Det är att backup, det tar orimligt mycket resurser från personal och från infrastruktur för att driva runt. Jag säger att om man bygger det här fullt ut så kan du plocka bort din traditionella backup-lösning. Jag körde en presentation för ett annat gäng och då satt det rätt mycket leverantörer där. Man såg vilka som levererade backup-lösningar för de började skruva lite på sig. Men för det finns det. Jag gillar absolut inte backup. Jag kan säga, i hela vår plattform så kör vi inga traditionella backuper. Vi har en liten kundspecifik lösning för ett specifikt behov som man är tvungen att lösa i ett proprietärt system. Vi lägger mer tid på den där jäkla backup-lösningen som backar några få klienter än vad vi gör på hela vår lagringsplattform i övrigt. Så där förstår man. Och det är någonting med de som utvecklar för backup-system. Jag jobbar med många, alla de flesta av de stora liksom enterprise-lösningarna. Det är någon mentalitet där att det är inte produktionssystem. Liksom. De kanske behöver det så att vi kan släppa igenom lite buggar. Det gör inte så mycket, det rättar sig med tiden. Måste vara det, för det är alltid mycket buggar. Men hur kan man göra så här då? Det är inte att man inte kör backup. Backup behöver man absolut. Om man bara skulle skydda sig mot fysiska fel, alltså en server går sönder, en disk går sönder, ett datacenter går ner, då skulle jag egentligen kunna säga att då behöver inga backuper. Du kan bygga flera kopior och redundansen du bygger på det sättet gör att du faktiskt inte behöver en backup. Men du måste skydda dig mot logiska fel också. Du gör ett manuellt misstag, någon tar bort data, du har en bugg i en applikation som skriver över data eller sabbar någonting, då måste du kunna backa till ett känt läge där du vet att datat är helt igen. Så för att komma dit, få bort ditt legacy backup, så det första är att göra så mycket icke-persistent som möjligt. Så att alla dina maskiner, vanliga standardmaskiner, de behöver inte backa. För att du har recept på hur de ska byggas om. Om det går sönder håller du inte på med en återläsning. Du bygger bara upp en ny maskin och sänder den tillbaks. Och på det persistenta datalagret, där arbeta istället med, det finns alltid i en databas så finns det alltid en applikationsspecifik backup-funktion i sig. Den är ofta mycket effektivare. Det kommer ofta närmare den kompetens de killarna som faktiskt ska göra den här återläsningen. Och så att för mig blir det liksom extremt mycket mer logiskt att jobba på det sättet. Sen behöver du fortfarande en central övervakning. Du vill veta att dina backuper går och så vidare. Men det kan du lösa med eventhanteringssystem. Backuperna checkar in och larmar mot en övervakning som ser. Men det är någonting man skriver lokalt för varje specifikt liksom, datakälla som behöver tas, som vi behöver skydda. Objektlagring är någonting som jag inte har nämnt tidigare. Objektlagring är också någonting som har kommit med de här plattformarna. Ni vet, traditionella som ni har på eran dator eller filservern på jobbet, då får ni som ett filsystem och så lagrar man in filerna där. Vilket har sina begränsningar och det är en av de grejerna som faktiskt är nästan svårast att bygga riktigt bra högtillgänglighet runt i de här datacentren. Därför använder man objektlagring istället. Då checkar man in ett objekt via ett API
och hämtar ut objekten om man behöver det. Det funkar inte att lägga en databas i en sån objektlagring. Men det funkar att lägga statiska filer, till exempel bilder, ljudfiler och så vidare. När du bara ska skriva filen och hämta filen. De är extremt skalbara. Normalt så när du stoppar in en sån här lösning i objektlagring så sparas det multipla kopior i multipla datacenter som gör att du kan vara helt trygg att data finns där. Och de här är superbra att använda även för att spara dina backuper. Kan du vara trygg. Och det är väl en sak, om man kollar objektlagring eller lagring generellt, om du ska jämföra kostnader att driva ett eget infrastruktur kontra att köpa en publik, så kan du se att konkurrera eller bygga någonting som är lika kostnadseffektivt på lagringssidan är nästan omöjligt. Alla de stora jättarna, de köper kunder genom att erbjuda extremt låga lagringskostnader. Vilket gör att då laddar man upp data till dem och det blir väldigt enkelt, kostar ingenting att ladda upp, det kostar väldigt lite att lagra det där. Och då blir det naturligt för konsumenterna att faktiskt förbruka eller liksom att använda det datat i den plattformen där datat faktiskt finns. Medan compute å andra sidan, där kan man ganska enkelt räkna hem med lite skala att det blir billigare kanske att drifta en egen infrastruktur och göra det på en större skala om man har det, de musklerna och bygga något sånt. Okej, topp tre utmaningar med att gå in i den här typen av leverans. Nummer tre, människor såklart. Det är ett nytt sätt att arbeta. Det är en ny typ av kompetens som behövs. Och det är alltid jobbigt att driva igenom sånt. Å andra sidan, om du har en IT-organisation med människor som inte är sugna på att lära sig nya grejer. Eller om man sitter i IT och jobbar det och inte gillar förändring. Då är man kanske i fel bransch just nu. Det förändras hela tiden. Man måste lära sig nya verktyg. Men frukten med det här är att det blir väldigt mycket roligare att jobba på det här sättet. Du sitter inte och jobbar reaktivt. Du sitter och jobbar med nya coola grejer. Och bygga nytt som verksamheten kan ta del av sen. Då. Om man ser på det teamet som vi har till exempel. Så har alla nästan, så gott som alla, en utvecklarbakgrund. Vi värdesätter språket Python väldigt mycket för att de flesta av de här verktygen vi jobbar med är skrivna i Python från början. Och sen som jag lite nämnde tidigare då, att om man ska börja med här, bygg ett nytt team. Liksom. Ta kärnkompetens från de olika områden i din verksamhet, sätt ett nytt team som fokar på den här leveransen. Nummer två, tekniskt arv, såklart. Som jag nämnde tidigare, du sitter på en gammal legacy-databas eller du sitter på några grejer som är jobbiga att flytta. Eller du har byggt en applikation som inte alls är anpassad för den här typen att kunna skala ut och så vidare. Och det är jobbigt att skruva om. Så att det man får göra där är att man tar de miljöerna. Man börjar där man tjänar mest på att göra det. Och sen går man därifrån och implementerar det. Och när man bygger nytt, självklart. Så tittar man på de nya kraven utifrån de här plattformarna för att komma dit man ska. Nummer ett. Processer. Det finns en officiell referens som brukar dras på OpenStack. Summiterna. Då är det ett företag. De tycker att sin releasecykel när de ska ut med en ny applikation och släppa den då, så tar det alls för lång tid. De har en cykel som ligger på 44 dagar från att de hackat det tills det har kommit ut i produktion. Då. Så de införde infrastruktur som tjänst. Och så kom de ner till 42 dagar. Och det var för att de satt ju i samma gamla processer då, fortfarande. Det gick lite snabbare för maskinerna och så vidare, de bitarna. Men det var fortfarande samma kedja. Det gick ut någon mail, någon skulle godkänna det och så vidare. De hade ett change meeting en gång i vecka där de gick igenom förändringar och godkände det och så vidare. Och allt det där måste ju förändras om man ska kunna få nytta av det här. Så de byggde om processerna. Och sen så var de nere på en releasecykel på 2 timmar istället. Så det här var egentligen det jag ville säga. Snabbt sammanfatta. Liksom. Vad är mervärdet med det här? Så att om det är någon som tycker det här är intressant. Får gärna kontakta mig och diskutera gärna de här sakerna. Eller prata liksom, i sån här typ av forum. För att försöka liksom, inspirera. Kör gärna mycket liksom,
privat hos innehållsorganisationer, IT-organisationer och bara berätta om, liksom, om den resa man har gjort och liksom förstår dem att det är ingen farlig grej det här, gå framåt. Det här är någonting som är positivt för alla, även för de som jobbar här. Man kommer behöva lära sig nya grejer, men det kommer bli roligare och det kommer bli mer effektivt. That's it. Tack. Cloud everywhere. Gäller det alla typer av företag och branscher? Alltså det är lite det jag sa. Liksom, om man ska göra vissa system, banker är ju extremt tydligt exempel. De sitter fortfarande på den stordatorn någonstans där liksom originaldatat finns. Och där kommer inte röras på flera år. Och sitta liksom och försöka börja med det och cloudifiera det är ju någonting man inte kommer göra. Och jag tror inte att man börjar där man får mest effekt av det. Och så tar man det därifrån. För som jag sa, det är många system som kanske inte blir, det blir nog inte sämre av att flytta, men det kommer kanske inte heller tjäna så mycket på det. Bra. Mm. Tack så mycket. Tack.